De par med minst röster riskerar att dumpas från villan ikväll. Jag skulle vilja att ni alla ställer upp. Jag kommer nu att räkna upp de par som har fått flest röster utan inbördes ordning. Och de paren kommer få fortsätta sin gemensamma resa här på Love Island. Och det första paret som kommer att få fortsätta sin resa är... Therese och Simon. Varsågod, ni kan sätta er ner. Det andra paret som kommer få stanna kvar i Love Island är... Lisa och Jimmy. Grattis. Det tredje paret som får fortsätta sin kärleksresa här på Love Island är... Evelina och Elias. Grattis. Det fjärde och sista paret som inte riskerar att dumpas från villan ikväll är... Sabrina och Patrik. Varsågod och sätt er. Grattis. Ni andra, ni får komma och ställa er här bredvid mig. Ni som står här hos mig riskerar alla att tvingas lämna Love Island ikväll.